Hejsan allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna den här adventskalendern. Och den här har jag köpt på Åhléns för 249 kronor. Jag lämnar givetvis en liten reklamlänk nere i beskrivningen om ni är sugna på att handla den här till dig själv eller till någon i din närhet. Det här är alltså Beauty Advent Calendar. Och det är, den är producerad av Let's Face It, som är en, ja, de sköter PR och sånt för filmer och ta fram produkter och så. Så här ser den alltså ut. Och den här är vad jag vet exklusiv på Åhléns, så jag kan ha fel. Men den finns i alla fall på Åhléns. Jag tänkte att vi skulle öppna den här idag. Jag öppnade den här förra året också då, eller förra årets variant. Och jag tänkte att vi skulle öppna årets lilla variant. Vart är min bra pincett nu då? Jag får ta min dåliga pincett idag då. Och jag vet inte hur många videor ni har sett innan, men jag har klippt håret idag och är så himla nöjd. De här videorna, jag spelar in några videor idag, de kommer komma när jag är borta i några dagar. Så jag vet inte riktigt vad ni har sett, men jag har klippt håret i alla fall och jag är så nöjd. Nu fortsätter vi i alla fall. Lucka nummer ett ska vi leta efter. Och i lucka nummer ett så finns det, gud, det här är mitt liv, 7, 9, 10, 8, 18, 24, 19. Men gud, vad är numret där? Är nummer ett. Här är alltså lucka nummer ett. Och i luckan, för att få lägga den här ner, ni vet, ni har varit med vid det här laget ganska många kalendrar antar jag. I den första luckan så är det ett litet rött nagellack. Jättegulligt nagellack tycker jag. Jag tycker om den här storleken också, för att man går inte igenom nagellack super super snabbt liksom. Supersött litet nagellack. Jag har ingen erfarenhet av de här produkterna, men jag vill ju gärna visa er vad som är i den. Lucka nummer två är precis över. Och i lucka nummer två så är det, en lip liner pencil. Och det här är en, finns det en färg? Nej. Men det är en väldigt ljus rosa i alla fall, lite mavigare ton. Superfin läpppennefärg. Jag tror verkligen att det här är en färg som många skulle tycka om. Yay, lucka nummer tre är här borta. Oj, nu öppnade lucka nummer 15, den var över. Sorry. I lucka nummer tre så är det en liten sån här gammeldags applikator, en liten svampapplikator. Inte jättekul tycker jag, men där är den där. Låt oss se lucka nummer fyra. Where are you? Här nere är lucka nummer fyra. Nu ska vi se här om man kan få upp den lilla busen. I lucka nummer fyra, glitter! Så är det ögonskuggor i lila och röda toner kan man säga. Och det är ett silverglitter där i. Den ser jättefin ut. Nu kommer jag in i dig. Jag måste visa utan blänket. Nej, jo då. Kolla vad fin glitter. Åh, jättesöt. Den där kanske vi ska spara till en testa smink från adventskalender video hörni. Okej. Lucka nummer 5 är här med. I lucka nummer 5 så är det en liten pennvässare. Liten pennvässare. Det är också sånt här som ofta är utfyllnader. Och det här är ju en väldigt billig kalender, så det är ju givetvis okej. Lite tråkigt bara, men givetvis okej. Lucka nummer 6 har vi här uppe. Vad ska vi se? Fint! Ett lipgloss i en jättefin rosa ton. Gud, jag kan inte sluta stirra på mitt hår i viewfindern, who's that? Som sagt, det här är första videon jag spelar in, även om ni kanske har sett några andra. Men jättefint illa rosa liten lipgloss. I like it. Nummer 7 ska vi ha, den ligger under. Låt oss se, i lucka nummer 7. Såna här lite billiga kalendrar och den här inkluderad är ju tyvärr ganska svår att komma in i och det stör ju mig. En liten läpppensel, det var samma sak för året. Ingenting som jag någonsin rekommenderar någon att använda. Kanske om man leker lite mer med smink kanske. 8 har vi här borta. Ska vi se vad som finns i nummer 8. Lipgloss. Här har vi en trio lipgloss. Och det är en nude, en röd och en lite mörkare röd. Den är typ lite mer varmröd i mitten. Och så är den lite djupare i slutet. Super super fin verkligen. I like it. Lucka nummer 9 har vi här borta i hörnet. Mascara, det trodde jag att vi fick förra året va?
i den här. Det här är alltså en mascara, det kanske vi fick. Det här är i alla fall en mascara. Och det blir jättekul. Jag gillar den här typen av storleken på mascara, det har jag pratat om tidigare. För att det är så himla lätt att ha med sig och det är smidigt och ja, jag gillar det jättemycket i alla fall. Lucka nummer 10. En spegel. Lite utfyllnad, en liten spegel. Jag ska ju ut och resa på torsdag, så den kanske får följa med. Ja, när ni ser den här videon så är jag väl ute och far. Och det hittar ni ju mina äventyr på min Instagram givetvis. I lucka nummer 11 är det dags för då, och den är här uppe. Oj, där är det en liten penna av något slag, tror jag. Yes. Det är en eyeliner pensil i svart, alltså en kajalpenna i svart. Och jag brukar säga det just med kajalpenna, att jag önskar att någon gång att folk lägger, eller kalendrarna lägger typ lite mer bruna eller nude och så. I regel tror jag att de flesta av oss har lite svarta eyeliners hemma. Just för att det ofta kommer i prenumerationsboxar, i adventskalendrar etc. Så i min värld skulle det vara gött, men det är alltid nice. Vissa människor har väl antagligen inte det hemma. Det var nummer 11, nu ska vi ha lucka nummer 12, den är här borta. Bröver nummer 6. Åh, ännu finare lippglas. Ett mer mavigt lippglas. Jag gillar verkligen det här. Typ lite ljust lila lippglas. Det tycker jag är supertrevligt. I love it, älskar kombinationen. Älskar läppglans. Lucka nummer 13. Där är det ögonskuggor. Och det här är en brun, eller två bruna, en beige och en en blå skugga. Brunt och blått är jättefint ihop, så det var väl en jättefin kombination. Men jag gillade den första bättre för att det var ett glitter i, och det vet ni att jag älskar. Åh. 14. Det är väl en liten pensel till då. Det var det. Oj oj, jag flög iväg. Men det är en sån här alltså. Sen här liten svampapplikator, de vet ni att jag orkar inte prata om det där längre. Efter alla år av adventskalenderöppningar så blir jag ju tokig. Lucka nummer 15, där är din pincett. Jag har pratat om det, att i år har jag fått väldigt lite pincetter. Och väldigt lite nagelfilar, det brukar liksom komma i drivor. Men icke san icke. Men här har vi en liten pincett, och pincetter kan man väl aldrig ha för mycket av. Om inte annat så ska vi ju hålla lösa om det fanns på oss, eller jag ska. 15, då ska vi se vart 16 är, den är här. Och lucka nummer 16 är ett, till alla förvåning, ett lipgloss. Men det är ett annat typ av lipgloss. Den här är inte i tub, utan den är i, jo den är tekniskt sett i en tub. Det här är en squeeze-tub, ni förstår. So many lipgloss, I love lipgloss. Lucka nummer 17, där har vi en liten till pensel som vi inte behöver prata om. 18 har jag här nere. Oh, blush! We love blush. Blush, blush, blush. En fin, ganska, alltså, superpink liksom, babypink, rosa, blush. Kul blandning tycker jag, vi har fått lipgloss, vi har fått ögonskugga, vi har fått penna, mascara, allting. Jättebra mix hittills. Och det är inte så konstigt att det är lite sådana här fyllluckor. En sån här liten pensel som vi inte pratar om. 20 har vi här uppe. Ska se, de här är ju liksom, man får ju, de kommer liksom att bita luckorna. Oh, till allas stora förvåning, vi har mer lipgloss. Om man inte gillar lipgloss i den här, så är vi på typ sjätte lipglosset, så då kanske det inte är för dig. Men det är i alla fall ett lipgloss, det är en ljusrosa, en mer mörk rosa och en röd. Jättefin mix även där tycker jag. Lucka nummer 21 har vi här nere. Och i den så är det en nagelful! Jag har ingenting mer att säga om de där luckorna, ärligt talat. Jag har inte det. Men jag fortsätter bara. Åh, i lucka nummer 22 har vi en jättefin liten kod ögonskugga igen. Det är en svart, två typ koppriga eller bruna och ett guldglitter. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag älskar glitter alltså. Tycker det är så jävla kul med glitter. Jag vill röra i dem, jag måste spara någon av de här med glitter i och testa. 23 är min kompis Abri. Låt oss se vad som gömmer sig. Nail polish. Där har vi också ett nagellack och det är typ ett brunt med
guldglitter i passar jättebra ihop med det röda som var i första luckan. Väldigt juligt. Och i lucka nummer 24, som är den sista luckan, ska vi se. Oh, bara för att vi pratade om det innan, så har vi eyelashes. Vi har ett par lösögonfransar som är ganska långa, men ganska, inte så täta liksom. De blir inte så dramatiska tror jag, utan ganska fina faktiskt. Och det var hela den här kalendern. Jag har inte så mycket att säga om de här produkterna, för att jag har inte testat så mycket av det. Det är en väldigt, väldigt billig kalender, och det man måste vara med i tankarna. Det går inte att ha så himla höga krav på en så extremt billig kalender. Men jag tycker att den är trevlig, jag tycker att den är fin, den är mysig, det är en bra mix mellan lipgloss etc. och så, jättebra. Någonstans i bild så får ni se en liten sammanfattning på allting som är i kalendern givetvis. Superkul, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om inte du redan gör det. Jag har redan öppnat över 40 adventskalendrar här på min YouTube-kanal. Och jag ser inget mål i sikte än. Så prenumerera så att du inte missar kommande videor. Ha en jättebra dag, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!